Boken, jag ska säga det för första, jag är definitivt inte här i min egenskap av kommunanställd nu, utan nu är jag här som privat debattör av nationella skolfrågor. Det kan vara rätt viktigt att skilja på de rollerna, va? Eller det är viktigt att skilja på de rollerna. Boken kom till på det viset kan man säga att det fanns en mapp på min dator som jag hade namngett barnexperimentet. Där jag började samla saker och ting. För jag tyckte att, ja, men hur kan det vara på det här viset? Alltså det, namnet fanns med redan från början i processen. Sen är den lite... det är rätt häftigt att se det så här stort. Ja. Sen är den indelad i ett antal avdelningar. Och jag behöll de här lite känslomässiga namnen här, för det var så min process var. De här namnen alltså avspeglar min process när jag skrev boken. Jag ska säga det också för det första, ni kommer ju få möjlighet att ställa frågor sen, så jag kommer bara prata. Alltså jag är mer van vid att föra en dialog, ett samtal, men jag kommer bara nu köra över er. Ni får ingen chans här att komma in, det får ni göra sen. Så därför kan det vara bra att anteckna när ni kommer på att vad sa han nu, eller hur tänkte ni nu, och så, eller hur, och så vidare. Men så att det var de här avdelningarna återspeglar processen när jag skrev boken, och det var de här tre avdelningarna. Det första var när jag började jobba på Skolverket, för det är där boken blir till kan man säga. Så sitter jag i ett informationsflöde om olika internationella och nationella rapporter och sånt, och det vi såg gjorde mig ganska förfärad och gjorde också myndigheten förfärad, vilket snart, vi snart ska se. Så att det är en oro över situationen, inte minst inom det område som jag jobbade med, för jag jobbade med naturvetenskap och teknik, alltså med utvecklingsfrågor inom naturvetenskap och teknik, med ansvar för utvecklingsfrågor inom de områdena. Och då inte minst sådana saker som lärarförsörjning och sånt inom naturvetenskap och teknik. Den andra vanmakten, det var för att då blev det så här, ja, alltså det är ju förfärligt, att, men hur blev det så här? Och så funderade jag lite grann över de här. Problemet vi har är nämligen att vi har en massa siffror som visar negativ utveckling. Sen kan man ju fråga sig, vad är det som har orsakat den här negativa utvecklingen? Vad är det som gör att vi har hamnat där vi har hamnat? Men då får man problem, och bara där finns det en vanmakt. Eftersom vi då, under den period som resultaten har sjunkit, så finns det ingenting som vi inte har förändrat i skolsystemet. Och då får man lite panik så här, för man har någorlunda matematisk bevandring, så vet man om att man ska försöka analysera någonting där man har förändrat allting. Då får du ett problem. Vilken är orsak och vilken är verkan? Bara i det finns det en vanmakt. Men sen fick jag också faktiskt en känsla av att det här, men hur har man kunnat göra så här? När jag började titta in på processerna som ledde fram till de beslut som ledde till de reformerna som vi hade och hur de här reformerna genomfördes, så blir jag liksom, då blir ju den här barnexperimenttanken, den växer sig allt starkare. Så. Sen är det också så att jag satt också och jobbade med forskningsspridningsuppdraget på Skolverket. Titta på forskning, vad är det faktiskt som fungerar? Och hur har skolsystem förändrats till det bättre? Och sådana här saker. Och då finns det ju rätt mycket kunskap, menar jag. Det finns rätt mycket faktiskt evidens för hur vi borde göra om vi ville ha en annan utveckling än en negativ utveckling. Hur många skulle hellre vilja ha en positiv utveckling än en negativ utveckling? Ja, retorisk fråga. Så att det finns det, och det finns då i hoppdelen där. Det finns, tycker jag, rätt mycket signaler om vad man kan göra, vad man borde göra. Och jag menar också att vad vi har en moralisk skyldighet att göra. Och det kommer vi tillbaka till. Sen har jag ett sista del också. Det är, vad ska vi då göra? Där jag tar upp lite sådana här mina idéer. Och några av dem är säkert helt lysande, några av dem är säkert helt jättedåliga. Alltså det här är ingen bra del av boken, därför att lösningen på det här komplexa, det är inte, den har inte jag, utan den måste man faktiskt tänka ut tillsammans hur man ska komma åt det här. Men ändå kan jag ju inte, så att säga, skriva en sån här bok utan att tala om lite grann vad jag tycker, väl medveten om att inte allt är jättebra och så vidare. Vi kommer till det. En sak som är väldigt, väldigt intressant bara sedan boken kom ut eller under processen här är ju ett tonläge. Det har ju faktiskt skett en förskjutning i debatten, och det här är Johannes Åhman på Dagens Nyheter som jag tycker lite grann illustrerar det. Man jämför det här tonläget där han säger att vi behöver, det här fixar vi inte på egen hand. Vi behöver lärarnas och skolledarnas hjälp. Jämför det med tongångarna för 8 år sedan.
eller under den här processen. Det här är lite annan skiftning. Oj, vi klarar inte det här om inte vi får hjälp. Det tycker jag är spännande. Sen är frågan, har man, finns det någon handling utifrån den här typen av sentiment då? Vi får se. Min tes som jag driver i boken då är det att barnen i Sverige har varit utsatta för ett barnexperiment, och då ett barnexperiment i den vardagliga betydelsen av ordet experiment. Vi provar och ser hur det går. Inte den vetenskapliga meningen experiment. För då hade vi haft en annan situation. Då hade vi utvärderat, då hade vi kontrollerade former. Vi hade utvärderat varje reform och sen hade vi behållit den eller förändrat den efter utfallet som vi fick. Men det vi har sett här är ju framförallt att vi har förändrat allting. Och jag ska ge snart ett exempel på det då. Och det här har man gjort i stort sett med ganska dåligt eller undermåligt utredningsunderlag. I flera stora reformer har skett mer eller mindre utan ordentliga utredningar. Vad som framförallt har saknats är ju konsekvensbeskrivningar, alltså möjliga negativa utfall av det man gör. Man har ofta tänkt att ja, det här vi hade nu, det var inte så bra. Och det här det vi målar upp, det är ju fantastiskt bra. Utan att man liksom tänker igenom vad blir konsekvenserna i förlängningen om vi gör på det här viset och så vidare. Man kan ju säga att på något vis har ju Sverige gått ifrån det gamla, man skämtade med gamla utredning Sverige. Nu handlar det om att göra fort och fel i Sverige i reformhänseende väldigt ofta, kan jag tycka. Jag pratar alltså om reformerna från, vilket jag kommer snart att visa, det är framförallt de reformer som sätts in från 1990 och framåt. Inte de senaste reformerna, där många av dem har ju haft som ett uttalat syfte att försöka ställa till rätta en del av det man gjorde då, fast utan att röra vid de centrala förändringarna. Det är så. Det har ofta skett på ideologisk bas och vi ser då konsekvenserna nu då. Och nu tänkte jag bara visa er några av de konsekvenser som finns med i boken och några av de resonemangen som finns. Men först förändringarna. Det här är några av de förändringar som skedde. Det fanns ett krav faktiskt på statlig skolchef framför till 1987. Det var för att garantera likvärdigheten. Man menade att om man bara lämnar likvärdigheten till kommunerna så funkar inte det här. Trots att vi då hade en statlig reglerad skola och statligt anställda lärare, så tyckte man ändå att det behövdes en statligt tillsatt skolchef för att se till att man kunde reglementet, skollag och så vidare. Det togs bort. Rektor fanns alltså krav på att man skulle vara behörig och ha undervisat på det stadium som man blev rektor över, eller rektor för. Det togs bort. Istället det ersattes med en skrivning i skollagen där det stod att till rektor kan den anställas som har pedagogisk insikt. Jaha. Och det är Hans Albin Larsson som är professor i historia bland annat och jobbat med skolhistoria. Han säger ju att det betyder ju att till rektor kan vem som helst anställas. Det finns ingen större kvalitativ skillnad mellan de två utsagorna. Likadant var det ju då med lärare. Istället för behörighetsregler som fanns tidigare, då fram till 1990-talet, så fanns det behörighetsregler. Man fick bara undervisa på den skolform man hade blivit utbildad i och bara i de ämnen man hade blivit utbildad i. Det togs bort. Och i princip så kan man säga att vi hamnar i en situation där det fanns rekommendationer i skollagen om att man bör ha behöriga lärare eller någonting sånt här. Men de facto var det så att den som startade, sen när friskolereformen kom också, den som startade en skola kunde anställa vem som helst till att bli rektor, som i sin tur kunde anställa vem som helst till att undervisa i vad som helst. Utan att det fanns några som helst sanktionsmöjligheter från någon i det systemet. När vi berättar sånt, när jag jobbade på Skolverket och det kom utländska delegationer och vi berättade till exempel hur stor andel av våra lärare som undervisade i matematik som hade utbildning i matematik, vilket var ungefär 40%. Då blev de bara lite glasartade i ögonen och så de tänkte att nej, de pratar så dålig engelska, jag förstod inte vad de sa. För att det är liksom unheard of i utvecklade länder att man skulle tillåta det här laissez-faire-systemet som vi har haft. Man kommunaliserar lärartjänsterna. Det är ju egentligen det man pratar om kommunaliseringen, tycker jag ofta slarvigt, så menar man mycket mer än det. Alltså själva kommunaliseringen av lärartjänsterna kanske inte var det stora problemet. Det är ju bara förflyttning av vem som betalar ut lönen. Utan det är många andra reformer som kommer in.
Men vi fick målstyrning istället för regler, istället för tydliga läroplaner och tydliga regler för hur stora klasser skulle vara eller hur mycket kemiundervisning som skulle vara i halvklass och så vidare. Ett stort regelverk. Det tyckte man att det var klumpigt, dumt, ålderdomligt. Vi ska ha ett smidigt, vi ska ha målstyrning. Så vi ska bara styra mot mål. Hur man tar sig dit får var och en avgöra. Så. Problemet är bara som vi har sett, det är att dels formulerade man mål som var så luddiga som man inte kunde avgöra om man uppnådde dem överhuvudtaget. Och det andra är att man brydde sig aldrig om resultatet. Annars skulle vi inte haft den situation vi har just nu. Styrningen av pengar försvann. Istället för sektorsbidrag eller bidrag till regler som talade om hur mycket varje skola skulle ha, så försvann det systemet. Och istället så betalades alla pengarna ut i en klump i det kommunala. Alla pengar samlades i ett stort kommunalt bidrag och sen fick kommunerna göra vad de ville med de pengarna. Och de har gjort vad de har velat med de pengarna, helt enkelt. Och därför har vi en dramatiska skillnader mellan svenska kommuner i vad de betalar till sina skolor eller till andra skolor. Skolöverstyrelsen och länsskolnämnderna lades ner, istället inrättade Skolverket, och det är en liten lustig historia bara i det. Alltså den regionala stöd- och inspektionsnivån försvann och sen så tog man bort Skolöverstyrelsen, och i nedläggningen där så beskriver jag en del saker. Alltså det är en del saker är, om det inte hade varit så allvarliga saker vi pratade om som skola, så är det ju någonting man kan sitta och skratta åt. Hur Skolöverstyrelsen ombildades, hur Skolöverstyrelsen Skolverket ombildades, men och när de lade ner Skolöverstyrelsen så körde man bara in stora container eller stora så här avfallsgrejer, och så skulle alla bara kasta allting, för det nya Skolverket skulle inte vara belastat med allt det här gamla. Det gamla verket, det satt i väggarna, man bytte lokaler, allt skulle bort. Och enda anledningen till att vi idag har en del statistik om skolan då före 1990 är att vissa tjänstemän tog med sig sina permar till sina nya jobb eller hem. Därför att de hade order om att slänga allting. Och när Skolverket några år senare kom på att vi behöver kanske ha lite statistik över svenska gymnasieskolan, så fick man ringa runt till tjänstemän och fråga om de möjligtvis hade sparat permar. Eller en sån sak som att man lämnar över huvudmannaskapet för skolan till kommunerna och införa det här ett annat styrsystem och så vidare. Och sen så ger man sina tjänstemän order om att inte svara när kommunerna förtvivlade ringer och ber om hjälp. Och försöker veta hur är det med skolskjutsar, vad är det för skyldighet som gäller? Och då fick man som svar, nej tyvärr, vi kan inte ge er några svar. För att vi har infört ett nytt system och nu ska ni lära er det här systemet. Och det lär ni er bäst om vi inte svarar er på några frågor. Så. Systemet var så viktigt, systemskiftet var så viktigt så att... Ja, ni förstår själva, det blir lite så. Sen kan man ju fortsätta, läromedelsgranskning försvann, läroplanerna förändrades också med målstyrning inbyggt i det då. Lärarutbildningarna förändrades och så till den grad att man kunde gå ut man kunde bli lärare för de lägre åldrarna utan att lära sig någonting om hur barn lär sig läsa. Alltså det är den typen av situationer hamnade vi, eftersom det var valbart om man skulle lära barn läsa och så. Sen kommer ju de här valfrihetsreformerna då med både skolval och så inbyggt med elevpeng, och sen så har vi då vinstintresse av vem som helst för att starta en skola med vilka motiv som helst och driva dem i det här systemet. Och i början av det här systemet som jag kommer tillbaka till så var det alltså så, eller ganska länge, alltså ända fram till 2011 så är det så att när man hade intern utbildning på Skolinspektionen och skulle utbilda de nya inspektörerna, så det första som man sa till dem var: glöm att skollag och läroplan gäller. För att fram till den skollagen som var 2011 så var det alltså väldigt lite av skollag och läroplan som faktiskt de här friskolorna behövde följa. Att de skulle få pengar, hur mycket pengar de skulle få för att bedriva sin verksamhet, det fanns väldigt noggrant reglerat. Men vad de skulle göra med de här pengarna fanns det i princip ingen styrning och reglering av överhuvudtaget. Så. Jag vill lite grann, och några av de här kommer jag tillbaka lite grann till då. Men förstår ni vad jag menar när jag säger att allting förändras? Säg någonting som inte förändrades under den här perioden. Alltså, finns det någonting som är stabilt? Ja, en sak förändras inte, och det ser vi därför att resultatförändringarna sker gradvis. Det vill säga att det är lärarnas arbete ute i klassrummet. Det förändras väldigt långsamt. Det är det enda, en säker man kan vara på att, det är att typ läroplansreformer och sånt har ganska långa laggtider.
därför att det tar lång tid att förändra arbetet ute på skolorna. Och man är van vid att göra på ett visst sätt. Man är van vid att ha en skola där. Man är van vid att ge så mycket pengar. Så att förändringarna kommer långsamt då. Men i övrigt alla systemen i bakgrunden i princip förändrades då. In på det här lite grann med oron då, med de olika sakerna. Men först ska jag börja med en sån här, för det här gör mig lika upprörd varje gång jag visar de här bilderna, de här siffrorna. Alltså jag blir lika arg varje gång. Bilden känner ni nog igen och sammanhanget känner ni igen. Det är från kravallerna och det i förorterna här i Stockholm då. Och det är Peter Wolodarski på DN som då skriver att det som är, vad är den egentliga bakgrunden? Är så att säga är komplicerat, men vad är det? Vad är siffran som sammanfattar Stockholms problem? Och han nämner de här siffrorna här då. Och vad är det för siffror? Det är andelen elever som i årskurs 9 blir behöriga till gymnasiet på de här skolorna. Okej. Okay. Vem blir förvånad? Alltså, det är 70% av ungarna som går ut därifrån som 15-16-åringar vars möjligheter i livet just tog slut. Nu överdriver jag lite, för du kan gå via komvux och sådana här saker. Du kan plocka upp några procent och så. Men ni förstår vad jag menar. Istället för att kunna läsa vidare, istället för att kunna... Och vilken arbetsmarknad har de här ungarna? Ja, jag har misslyckats på grundskolan. Skulle inte du vilja anställa mig? Nej, det vill jag inte. Så vad finns det för möjlighetslandskap för de här ungarna? Och då kommer jag till frågan, min upprördhet står i det att det står i skollagen och grundskoleförordningen, och skollagen har ju stödjande skrivningar till det, men det står i grundskoleförordningen att alla barn ska få det stöd de behöver för att nå minst godkänt i alla ämnen. Alla barn ska få det stöd de behöver för att få nå minst godkänt i alla ämnen. I vilken mening har den här huvudmannen uppfyllt lagens text? Och jag kan ju undra, vilka är det de här gubbarna egentligen skulle åka och hämta? Och då menar jag inte lärarna i Akalla. Och jag menar inte rektorn i Akalla. Utan jag menar den som faktiskt är ansvarig för det här i det svenska skolsystemet. Och det är kommunfullmäktiges politiker. Som år ut och år in har sett ungar gå åt helvete på ren svenska. Och inte gör någonting åt situationen, inte drar i nödbromsen, inte ropar på hjälp. För om de inte kan klara av det här, då måste de ju vända sig någonstans och be om hjälp. Det här är förfärligt, det här är katastrof och en skandal. Och nu är de ju, vad ska jag säga, de extrema exemplen. Det finns ju likadana i Malmö, Göteborg och så vidare. Men tittar vi då över landet så är det ju så att det är 17% av ungarna som inte klarar av att komma vidare. En siffra som har ökat för varje år som går sedan mitten av 90-talet. Och ingen bryr sig. Eller i alla fall agerar kraftfullt för att göra någonting åt det här. Så det är en liten sån där. Så jag tycker faktiskt ärligt talat att de här skulle nog åka runt och plocka in en del politiker. Ta dem i nacken. Men de, där är man skadeslös i det här, va? Eller hur? Där har man inget... Det är, ja. Finland och Sverige jämför jag lite grann i boken, för det tycker jag bara är så roligt. Därför att de här förändringarna som jag visade, det som utmärker Finland är att de inte gjorde de här förändringarna. Det som utmärker Finland är att de kopierade oss. Hela deras skolsystem är en kopia av det svenska skolsystemet. Och de kopierade oss fram till 1990. Sen hann de få en PISA-undersökning innan de hann genomföra de reformer som de då diskuterade att de skulle genomföra. Och idag så ligger de då i topp när det gäller kunskapen, de ligger i topp när det gäller likvärdighet i världen. Det landar flygplan varje vecka på Helsingfors flygplats med regeringar och ministrar och utbildningsfolk från hela världen för att studera hur tusan gör ni och vad är det som är nyckeln då. För de har ju så att säga, de har 10 sökande per plats på lärarutbildningarna, de har fastställd undervisningsskyldighet, alltså en USK, de har tydliga timplaner, de har väldigt välutbildade skulle vi säga här lärare.
De har inga nationella prov, de har ingen skolinspektion, de har väldigt stark stödundervisning, de har ganska höga löner jämfört med de svenska, lönerna fastställs statligt, de har statligt garanti för kompetensutveckling för lärare, de har 7% mellanskolvariation, alltså det spelar ingen roll i Finland vilken skola du skickar ditt barn till, för alla skolor är ungefär lika högkvalitativa. Och så har vi den svenska då, vi har en sökande per plats och knappt det då. Och när det gäller naturvetenskap och teknik så är det mycket, mycket värre än så. Vi har ingen fastställd undervisningsskyldighet, vi har otydliga timplaner, vi har 60% av de som undervisar matematik har inte utbildning för det. Vi har nationella prov som fullständigt dränker högstadieskolor i årskurs 9. Alltså det är ju löjligt att titta över kalendarien på en högstadieskola i Sverige idag. När ska man undervisa kan man ibland fråga sig så. Vi har väldigt varierande det här med stödundervisning. Skolverket, både Skolverket och Skolinspektionen slår hela tiden ner på att ungar inte får det stöd de behöver. Hela tiden. Så. Vi har mycket lägre löner. Vi har 40, nu det här är 24%. Jag tror att den där siffran är fel. Jag vet inte varför jag har den där, men vi har 24% mellanskolvariation. Vi har varierande kompetensutveckling och då säger jag varierande på det sättet att det är väl ungefär en tredjedel av Sveriges lärare som aldrig får någon kompetensutveckling. Väldigt få som får någon kompetensutveckling som de känner sig nöjda med, som de tycker är relevant. Och så har vi alla de här reformerna. Så det är bara roligt att se den här spegeln. Alltså, vi vet faktiskt hur det skulle ha gått. Det är det intressanta här. På det sättet kan vi säga att vi har ett experiment, för vi har en kontroll. Vi har en kontroll, va? Hur skulle det ha gått om vi inte hade gjort förändringar? Så, intressant. Lite så här siffror som jag har med här. Det här är en undersökning av två forskare från Göteborg, två killar, som tittade på hur hänger icke-demokratiska åsikter ihop med vilken skolbakgrund man har. Och då kan ni se att om man har högskola så är man här nere. Om man bara har grundskoleutbildning så hamnar man här. Och alltså där 38% av de som bara har grundskola i undersökningen tycker diktatur är helt okej. 33% tycker att man kan sälja sin röst för pengar. 26% tycker att det inte är viktigt att leva i en demokrati. 19% tycker att en militärstyre vore himla käckt. De här forskarna drar slutsatsen att anledningen till att det här ser ut på det här viset och att det ökar i Sverige, den här tendensen ökar, är därför att de här ungdomarna har förstått via sin skolerfarenhet att det demokratiska samhället inte är till för dem. Det är alltså skolans misslyckande som blir upphov till det här, menar de forskarna då. Hur är det då med Sverige? Det här är OECD-resultat. Ni ser alla här, det är alltså genomsnittet i PISA-undersökningarna i OECD, de länder som är med i PISA har varit med sedan 2000 till 2009. Och ni ser att det är massa pluttar, så vi har ett land här som började när vi 2003 hamnade de där, 2000 var de där, 2003 hamnade de där och så åker de upp och ner och så här. Vi har länder som Tyskland, är ganska intressant, för ni ser att de här fick deras PISA-chock här. Alltså fullständigt svarta rubriker i tidningarna, för de trodde att de hade världens bästa skolsystem. De var helt övertygade om att de hade det. Och så fick de PISA-resultatet och förstod att de inte alls hade det. Och det visste vi kanske som tittar på dem från sidan, eftersom de har ett väldigt, alltså de delar upp ungarna väldigt tidigt och så vidare. De har den typen, så vi visste kanske det. Men de fick en PISA-chock. Sen kan ni se att de blir bättre och bättre och bättre. Sverige utmärker sig i PISA på det sättet att vi är det enda land som konsekvent har sjunkit alla mätningar. Så. Och ni ser att det accelererar lite grann här. Så. Fortfarande i snitt i mitten någonstans på det här då. Ja, men är det här verklighet? Yes. Ja, det kan jag göra om någon ber mig om det, så att säga. Det är inga hemligheter. Ja, absolut. Absolut. Men är det så att PISA vill bara något stickprov, det är bara dumt internationellt test. De är dumma, de internationella testerna. Ja, men då mäter vi väl på alla våra egna barn då, så vi ser hur matematikutvecklingen ser ut. För det här är resultaten på nationella prov i matematik årskurs 9 och andelen som inte blir godkända.
Man kan ju säga att det har blivit lite bättre det här sista. Alltså 2012 finns det ju siffror på. 2013 är inte offentliggjort än. Då låg det lite, den här kurvan, ja, det är vi här då. Men utvecklingen är åt det här hållet då. Så från 9% som inte lärde sig räkna till 19% som inte lärde sig räkna 2011 eller 17% nu då. Och de här ungarna har ju tillbringat 9 år, 3-4 lektioner i veckan på matematiklektioner. Och det här är inget svårt prov. Så. Men vad bra, vi får en befolkning som inte kan räkna. Härligt. Eller? Nej, inte speciellt. Det finns de som säger att ja, nej, men det är invandrarnas fel. Allt är invandrarnas fel. Om inte vi hade några invandrare, då skulle det inte se ut så här. Det här är invandringen som gör det här så. Men då kan jag tala om att om man tar bort ur statistiken, alla utrikesfödda, eller alltså även om man har varit hur länge som helst i Sverige och så, då sjunker det där till 18% 2011. Så det är liksom på marginalen. Att det sjunker beror ju då på att nyanlända elever och så har svårt att klara de här proven. Annars när det gäller de som har varit i Sverige 3-4 år, då är det helt och hållet föräldrarnas utbildningsbakgrund som slår ut. Då försvinner effekten av invandring. Det är faktiskt tvärtom att många, vi har alltså 20% på naturvetenskapliga programmet som är det invandratätaste programmet i svenska gymnasieskolan, förutom språkintroduktion, är ju alltså naturvetenskapliga programmet. Det är väldigt motiverade ungdomar, studiemotiverade ungdomar. Så att den förklaringen går inte, funkar inte. Ibland använder man den också som förklaring på Finlands resultat, men det funkar inte där heller. Det fungerar inte i OECD heller, för OECD har ju också gjort de typen av analyser. Det funkar inte där heller, så det kan man glömma. Den här är en av de mer skrämmande, en till, en sån här skrämmande statistik från PISA. Det intressanta med PISA är att finns så mycket missförstånd kring vad man försöker göra i PISA. PISA försöker inte mäta skolkunskaper. PISA försöker mäta relevant, alltså kunskaper, förmågan att hantera kunskaper i relevanta samhälleliga sammanhang. Det har varit en uttalad målsättning med PISA redan från början. Det skulle inte vara skolkunskapsmätningar utan mätningar som man har nytta, alltså mätning av kunskaper, förmågan att hantera kunskaper i relevanta sammanhang. Men vi får då ett problem, för vi har då 2000-2009, här har vi en linje här som står 0% och ni ser att Sverige har då 12% här borta. 2000. Ni kan också se att fördelningen här är uppåt och det här är alltså de bästa eleverna, resultaten häråt och de sämre däråt. Men ni ser att bakom den här linjen så har det då ökat från 12% till 18%. Och den här linjen, där definierar PISA som att de inte har funktionell läsförmåga. De har inte förstått frågorna på provet. Och ska man översätta det i dagligt kontext så är det så att de förstår inte en dagstidningstext. Och tittar man närmare här, då har vi som vi vet när det gäller läsningen stor skillnad mellan könen. Det är alltså pojkarna är 24% och flickorna 12% där bakom den här linjen. Så att sätta in nu då ett läslyft som regeringen har gjort, det var inte liksom för tidigt om man säger så. Man gör det. Alltså det är då 15-åringar man mäter på. Så stämmer den här statistiken så är det ju då cirka en fjärdedel av svenska pojkar som inte förstår dagstidningstext. Och kopplar vi ihop det med den där bilden på demokratiska åsikter och sånt så börjar vi verkligen bli oroliga. För de här barnen kan inte, de här ungarna kan inte ens förstå den debatt, politiska debatt som vi för. För de har inte det språket. Lite en till sån där statistik, sen lämnar vi just den där beskrivningen. Men det här är andelen som vid 23 års ålder har fått en gymnasieexamen. Det är lite skakigt för gymnasieexamen definieras lite på olika sätt och så. Men alltså nått en motsvarande utbildningsgrad. Då. Det här är då födelseåren. Då. Det här är sista generationen som gick ut grundskolan med det, innan 90-talets reformer. Då var det alltså 90% som sedan av den kohorten som fick en gymnasieexamen. Och nu är vi då nere på 75%. Alltså 75% då.
Och det här är en fullständigt skrämmande utveckling. Om vi då tänker oss att samma tidsperiod, vi frågar OECD, de internationella ekonomerna och så vidare, vad är det som kännetecknar världen under den här tidsperioden som har skett här? Jo, det är ju att kunskapsekonomin har blivit allt viktigare. Att alla länder i världen satsar väldigt mycket på sina skolsystem därför att man har förstått att överleva i en global konkurrenssituation i världen idag så är kunskaper, utbildning det viktigaste kapitalet man kan ha. Under den perioden så slarvar vi bort det kapital vi hade. Så. Det här har ju konsekvenser för barn direkt. Det är inte bara att samhället, du och jag, blir lidande av det därför, eller våra barnbarn och så vidare. Det är liksom inte det kanske som är det allvarligaste. Det allvarligaste är ju att det här har konsekvenser direkt för barn. Socialstyrelsen genomförde en stor registerdatastudie där de undersökte vad samvarierar med att man hamnar i svår problematik som ung människa. Och man blev själv väldigt förvånad över resultatet, för det visade sig att det fanns en faktor som hade mycket, mycket kraftigare förklaringsgrad än alla andra faktorer för de barn som for illa. Den var faktiskt 15 gånger starkare än föräldrabakgrunden, alltså den socioekonomiska bakgrunden hos föräldrarna. 15 gånger starkare var den. Och det var betyget i årskurs 9. Och de drar då den slutsatsen att de grupper som har låga eller ofullständiga betyg från grundskolan har kraftigt förhöjda risker för framtida psykosociala problem. Och här är ju en dubbelhet i det här, för att både är det ju så att du missar så att säga tåget, alltså du kan inte gå på gymnasiet, du kan inte utbilda dig, chanserna stängs och så vidare. Men det handlar ju om en sak till, och det är hur känns det att som barn börja misslyckas i skolan, kanske redan i tredje eller fjärde klass, och sen hålla på att misslyckas tills man går ut och inte är godkänd. Alltså hur känns det? Vad är för självbild du har då? Så det finns många plan på den här saken. Så det är... Jag lovade dig, Eva, att ta med det här citatet. Det är från en UNESCO-tidskrift. Det som är påfallande är att våran utveckling är negativ. Våran utveckling pekar i en riktning som är tvärs emot vad man så att säga arbetar med på internationella planet. UNESCO, OECD och så vidare. Det man pratar om inom OECD och de här instanserna, det är hur ska vi skapa ett bra skolsystem där alla får en bra skolutbildning, där likvärdigheten är hög. Det är liksom det målet, det är det fokus man har, det man har identifierat. Men det här är ju ganska... Jag tror faktiskt att det här, om jag minns, ja, nej, jag kommer inte ihåg, men det är från en UNESCO-tidskrift. En av de mest perversa ingredienserna är fattigdom. Låt mig betona detta. Jag tror det är Albert Camus. Spelar roll. Okunnighet. Det finns okunnighet där de grundläggande principerna för vetenskap fortfarande är okända, där människor växer upp utan förmågan att läsa och skriva, där de saknar ord för att uttrycka sin längtan och sina önskningar, där de berövas möjligheten att lära sig vad de själva behöver för att lösa sina problem. Där råder fattigdom och där finns det ingen frihet. Så det är ju, och det här är, samlar ju ihop hela, vad ska man säga, egentligen vad som är målet bakom svensk skola sedan 1930-40-talet. Det var just skola för alla, ge alla möjligheter för att kunna bygga ett gott samhälle och så. Nu för er som är lite kanske intresserade av naturvetenskap och teknik, det här är ju intressanta siffror som fanns i tabellbilagan till en skolverksrapport som kom ut i våras. När de hade samlat ihop tillräckligt mycket data från lärarlegitimationen för att kunna göra en ordentlig prognos av hur många kommer att få legitimation med det nuvarande med systemet och regelverket som det såg ut då. Och det var innan man gjorde de här övergångsbestämmelserna om att man har jobbat så många år så skulle man få legitimation att undervisa i det. Men utan bara utifrån om man hade ämnesbehörigheten så gjorde man den här prognosen. Då kan ni se att tillräckligt för att få legitimation, det var 7% av de som undervisar teknik idag. Och 70% av dem har ingen utbildning i teknik överhuvudtaget, av de som undervisar i teknik i svenska skolan. Fysik, 13% skulle bli legitimerade, 50% ingen utbildning, kemi 16, 48, biologi lite bättre, matematik ligger ju på den här nivån då. Hur tänkte man nu då? Samtidigt har vi haft kommissioner, vi har teknikkommissionen och så vidare som har haft som uppdrag att titta på varför vi inte får så bra resultat i naturvetenskap och teknik och varför inte så många vill läsa att det blir naturvetenskap och teknik och så vidare.
Det är också så att nu tror jag att i år kommer det utbildas till 28 NO-lärare för grundskolan. Och 350 kommer gå i pension. Sista åren har det varit lika många eller färre sökande till förstahandssökande, ska jag säga. För det finns ju folk som kan komma in bakvägen i de här yrkena. Men förstahandssökande till gymnasielärarutbildningen i kemi har ju varit färre eller lika med antalet lärosäten som vill ge utbildningen. Så det har inte ens funnits en sökande till varje lärosäte i förstahandsval. Vi pratar 5 stycken förstahandssökande till exempel för att bli kemilärare på gymnasiet. Och jag vet inte om det finns någon här som är kemilärare. Är det? Finns det någon? Där vi är. Avspeglar det hur kul jobbet är? Nej. Inte ett skvatt. Så någonting är allvarligt fel att unga människor inte vill välja faktiskt väldigt roliga jobb. Och varför det? Jag naturligtvis började läsa. Jag läste ju kemilärareingång när jag började läsa till gymnasielärarna. Och det var ju bara jag och en till kvar. Vi kom in, jag tror vi var 6 eller 7 som togs in då, det året på Uppsala universitet. Det blev 2 kvar i slutändan. Så, därför att de andra kom ju på att man kunde bli kemist och tjäna, jobba hälften så mycket och tjäna dubbelt så mycket. Det är en enkel matematik i det. Så. Ja. Det var lite siffror, visst är det stämningsfullt, stämningshöjare, sån partygrej. Så. Upplyftande, glädjande. Då har vi ändå inte pratat, då har jag ändå inte lyft in likvärdighetsförsämringarna som är något av det mest dramatiska här. Då. Skillnaden mellan skolor som ökar, att de elever som blir sämre blir allt sämre. Våra bästa elever är ungefär lika bra eller lite sämre som de var tidigare, men det är våra sämsta elever som gör att vi rasar i PISA. Att våra sämsta elever blir så pass mycket sämre. Ja. Nu bara för ett exempel här på vanmakten lite grann, när jag började rota i det här, hur gick det här till? Så vill jag bara ge er ett exempel på, det här är vad Göran Persson lovade i riksdagen för att få igenom kommunaliseringen av lärartjänsterna. Okej? Okay? Så det här är bara liksom en, vi tittar in här på alla de här reformerna och så tittar vi in på precis kommunaliseringen av lärartjänsterna och så ska vi se hur går det till när man får ett beslut klubbat i riksdagen. För då lovar, då ställer sig alltså Göran Persson upp i riksdagen och lovar de här sakerna. För det första lovar han, och det anledningen till att han lovar det är för att det finns en stark rörelse både inom socialdemokratin, bland lärarfacken och bland borgerliga debattörer om att man kommer att skapa problem med kommunaliseringen. Och man pekar på 2 saker, det är lärarnas status, lärarnas löner och man pekar på att likvärdigheten är i fara. Så att man måste då försvara likvärdigheten. Så Göran Persson säger att nej, likvärdigheten kommer vi att garantera genom att vi ska ha en tydlig läroplan. Hallå, snart klubbar man det flummigaste som man har sett någonsin. Nästan i någon skola någonstans. En lärarutbildning som blir likvärdig, garanterat och så. Och så klubbar man igenom utredningar och så klubbar man igenom och så får man lärarutbildningar där verkligen är alla blommor, låt alla blommor blomma. Alltså den största anledningen till att Skolverket har tagit så lång tid att det har varit så svårt att få igenom lärarlegitimationerna beror ju inte på att alla på Skolverket råkar vara analfabeter eller illiterata eller något sånt, utan det beror på att det är så oerhört svårt att tolka examensbevisen från lärarhögskolorna. Vad innehåller de? Nu kommer de, för att få ordning på de sista, att åka ut till högskolorna. Personligen åka ut till högskolorna för att fråga dem vad betyder det när det står jorden och livet? Är det religionskunskap eller är det biologi? Eller är det möjligtvis kemi? Därför att, alltså så är det, kursernas namn, utbildningarna och så vidare, vad de står för och hur de ska kopplas till de verkliga behörigheter är jättesvårt. Och det var någonting som man inte överhuvudtaget hade förutsett när man började rota i det här. Så man får ju få bygga upp en enorm databas över alla de här utbildningarna. Men faktiskt är det så att man nu bokstavligen ska åka ut till högskolorna med papper, sätta dem under näsan på högskolorna och fråga dem vad det betyder. För man har inte fått svar brevledes. Ja. Man skulle naturligtvis ha en fortbildning som verkligen byggde på vad varje lärare behövde. Det skulle man garantera. Och alla ni lärare som sitter här, ni vet att så blev inte fallet.
Självklart ska man ha ett statsbidragssystem som garanterade att skolorna skulle få de resurser som fanns, om man hade ett specialdestinerat statsbidrag. Det som gjorde att VPK, Vänsterpartiet, alltså stödde motionen, var det här specifika löftet. Det kom aldrig på plats, för när klubban hade fallit för kommunaliseringen så drog Göran Persson tillbaka det här statsbidragsförslaget omedelbart. Ja, ett utvärderingssystem skulle man ha som skulle garantera likvärdigheten. Det kom aldrig på plats heller. Och dessutom var det omöjligt eftersom man hade infört de här läroplanerna, så att det var väldigt svårt att utvärdera vad man gjorde överhuvudtaget. Sen skulle man naturligtvis vara kvar centrala behörighetsregler för lärarna. Hur skulle det annars se ut? Ska man veta att det finns aktörer här i bakgrunden, alltså Kommunförbundet, det som nu blir SKL. De ville inte överhuvudtaget ha någon behörighet, inga timplaner, ingenting. De ville ha ett renodlat målstyrt system, så att säga, där de fick göra precis vad de ville. Det var vad de faktiskt lobbade för i det här systemet. Det försvann ju direkt. Det här var bara ett exempel då. Och när jag ser sånt här så då blir jag bekymrad. Det här var faktiskt vad man i det demokratiska systemet utlovade skulle finnas. Annars skulle inte det här beslutet tas. Men det är bara ett exempel då. Men den verkliga kommunaliseringen, jag sa ju det, att den verkliga kommunaliseringen ligger med inte så mycket just att kommunerna tar över lärartjänsterna, utan egentligen just i det här att man pytsar över alla pengarna till kommunerna och så sätter man upp målstyrning istället, så att man får göra vad man vill. Och där är vi ju i den situationen idag att ja, det finns rätt många skolor idag. Nu börjar det också byggas kommunala skolor där man inte bygger in skolbibliotek eller sådana här saker, för det finns inte tillräckligt tvingande regler och det blir för dyrt, tycker man. Så man bygger inga skolbibliotek, man bygger inga slöjdsalar, man bygger inga kemisalar längre och så vidare. För varför ska man göra det? Det kostar ju pengar. Så det är den verkliga kommunaliseringen, menar jag. Att man lämnar över. Målstyrningen är det som egentligen får väldigt stora effekter då. Men sen ovanpå det så kommer ju marknadifieringen. Och det är också väldigt, väldigt intressant. För här har vi då ett system där man, som kommunerna har tolkat mycket, mycket längre också än vad lagstiftningen vill och så vidare. Men vi har ju då skolval, alltså valfrihet. Man ska välja vilken skola man vill. Det intressanta är att vi vet från forskning att valfrihet i sig, alltså skolval i sig, skapar segregation. Okej? Så OECD, som gör såna här analyser av olika ländersystem, de säger att om man inför valfrihet så måste man sätta in system som motverkar de segregerande effekterna. Okej? Men vi inför inte bara skolval, utan vi inför också en finansieringssystem av skolor som får genomslag både för fristående, det var tänkt bara för de fristående skolorna, det här med elevpeng. Men det har ju fått genomslag också i de, tror jag, de flesta kommuner, att de också fördelar elevpeng till sina egna skolor, vilket ju inte var tanken från början för systemet. Den elevpengen var ju bara tänkt som ett system att hantera fristående skolors krav, så att säga. Men kommunerna kunde ju behandla skolorna med anslag om de vill det. Men det har ju fått ett totalt genomslag. Då så inför vi en sak till. Alltså både, det finns två sidor av det. Det vi inför då är det incitamentet att nu blir varje elev en påse pengar. Och vad sätter vi igång för krafter då i ett system? Både för en fristående vinstdriven aktör att kunna kapa åt sig av de här pengarna, eller för vem som helst, för den rektor som sliter med sin budget. Kan jag bara på något sätt lura hit en elev till, då får jag ju 70 till, vad det nu, alltså det svänger väl mellan 60 000 till 120 000 per elev, beroende på vilken kommun man är. Men alltså, i den kommunen jag jobbar så är det 70 000 kronor. En elev är värt 70 000 kronor. Kan jag på något vis lura 10 elever till min skola, det är 700 000 spänn. Där börjar vi få konstiga incitament i systemet. Men sen har vi ju de effekterna som sker av att det här, skolans logik är ju inte uppbyggd en elev, en pengapåse. För om du har en klass på 20 så måste du ha en lärare. Skillnaden i ekonomi för en klass, om du har 20 elever eller 30 elever i en klass, det är ju då 700 000 kronor i min kommun. Och det är en speciallärare
drygt. Och hur många blir det då om du har 10 klasser i en skola? Ja, det är ju då 10 speciallärare. Det är den populära skolan som fyller klasserna till bristningsgränsen kan anställa specialpedagoger och svenska som andraspråkslärare. Typiskt sett så ligger de skolorna i de mer välbärgade områdena. Där man inte behöver så mycket specialpedagoger och svenska som andraspråkspedagoger. Och därför finns det ju då en massa system, inte i alla kommuner. I en del kommuner så börjar man då med socioekonomiska fördelningssystem och så försöker man rodda runt i det här systemet. Men man utgår inte då ifrån det som faktiskt är skolans logik. Det här kombinationen, och sen för vi dessutom in att man får driva de här skolorna för, med syftet att ta hem vinst. Och då är det viktigt att veta att aktiebolag fungerar det som säger att de har inget annat syfte än att generera vinst till sina aktieägare. Och det är liksom inte kommunistiskt att säga så, utan det är kapitalistiskt att säga så. Det är det som det handlar om. Vi för in det incitamentet dessutom. Så då har vi en cocktail här av saker som vi vet skapar konstiga saker i ett skolsystem. Vi tar både valfrihet, vi tar elevpeng och vi tar vinster. Så. Och eureka! Nu har vi uppfunnit ett skolsystem som bara faktiskt Pinochet också kom på att man kunde använda sig av. Och det är inte Pinochet som är själva grunden i det, för det tycker alla, det är ju lite lustigt att det råkar vara en diktator. Men det handlar ju om Milton Friedman, de här marknadsliberalerna. Alltså när Pinochet tog makten, sparkade ut Allende, så skulle man in med den råaste marknadsekonomi man kunde hitta. Man lyfte in Milton Friedman och hans lärjungar till att skapa som ett råkapitalistiskt land. Och då införde man skolval, elevpeng och tillät vinstintressen. Men det är förutom oss det enda exemplet i världen på att man laborerar med de här tre sakerna samtidigt. Då. Och vi har inte gjort det som ett litet projekt där vi tänkte att vi testar det här på några skolor, utan vi genomförde det här naturligtvis som vi alltid har gjort med alla våra, vad det nu är, nästan 1 miljon barn i skolsystemet på en gång. Då. Ja, det där har jag sagt. Den hoppar jag över. Ja, och sen innebär det här, den sista där är lite intressant, för den, oj. Jag vet inte riktigt, nu var jag så snabb här. Den sista kan jag kommentera, jag hoppar över den med förflackande. Men det här innebär ju då också att eftersom vi slänger ut alla statens pengar och så får vem som helst driva skola och i ett målstyrt system, ja, då måste vi kontrollera det. Och då hamnar vi i det att vi måste ha en skolinspektion som far runt och slår folk på fingrarna. Vi måste ha nationella prov och så vidare. Sen kan man ju diskutera. Alltså kring nationella prov kan man ju diskutera hur mycket som helst. Alltså den här att man publicerar dem, varför gör man det? Och att föräldrar ska välja skolor efter kvalitet. Och det är en av de teserna jag driver i min bok, är att det är faktiskt så att skollagen, alltså vi tvingar alla barn gå i skola. Och skollagen i portalparagrafen säger att alla skolor ska vara likvärdiga. Alltså alla barns utbildning ska vara likvärdig. Samtidigt inför man ett system där logiken är att man ska välja mellan bra och dåliga skolor. Alltså de där två sakerna går faktiskt inte ihop. Och det systemet är att du kan inte välja fritt eftersom det finns bara begränsat antal skolor. Det vill säga att staten medvetet tvingar barn att gå i dåliga skolor. I ett system man har skapat där man ska ha... Ja, förstår ni vad jag menar? Det funkar inte. Ja, det här säger ju då Skolverket i sin senaste lägesbedömning till regeringen. De menar då att de ser det här fria skolvalet i skolmarknaden som ett genuint dilemma. Och så säger de att de ökade skillnaderna i skolans resultat kräver kraftfulla åtgärder på nationell och kommunal nivå för att upprätthålla likvärdigheten i skolsystemet. Och då kan man peka ut, det finns några enstaka kommuner här och där som gör kraftfulla åtgärder. Men om vi tar de 290 kommuner som finns, så är det inte många vi kan hitta där man jobbar med det här. Som landets skolmyndighet menar måste till. Och vad gör vi på statlig och nationell nivå för att komma till rätta med det. Bra fråga. Ja, det var en forskning. Det här är ju kul. Jag känner på mig att jag kommer dra över tiden. Eller? Oh, du vet inte hur många bilder jag har. Nej. Precis. En liten sväng kring pedagogiken. För den är ett av de här experimenten som vi gjorde i Sverige, menar jag. Det här är liksom nidbilden av skolan, så här, traditionell undervisning pratar man om, katederundervisning och så vidare. Och den bilden fick jag lära mig på min lärarutbildning. Och min, jag
skrattar min, jag har en kompis i Upplands Väsby som också jobbar i skolan i Upplands Väsby. Hon skrattar så får hon känner igen sig när jag beskriver vår lärarutbildning. Och den gick ungefär ut på det här. Den enda metod vi fick lära oss att använda. Vi fick lära oss att man inte skulle lära sig några metoder. Och vi fick inte lära oss någon metod, inget om ledarskap i klassrummet. Vi fick liksom ingen verktygslåda på något vis. För det skulle inte, och det är viktigt att veta att enligt styrdokumenten för lärarutbildningen så skulle inte lärarutbildningen ge några verktyg. Därför att världen förändrades så snabbt så att man kunde inte lära ut någonting som kunde vara till någon nytta. Alltså läs den från 95 lärarutbildningsutredningen. Den är extrem i sina beskrivningar. Däremot var problembaserat lärande det, av någon anledning, skulle vi hålla på med det. Och tittar man då på Skolverket, när Skolverket själv i en skrift ska sammanfatta vad gick de här läroplansreformerna ut på, så var alltså grunden i läroplanerna för grundskolan och gymnasiet det här. Och något så här dumt tror jag nästan inte någon har kommit på sedan vi började prata vid lägereldrarna i södra Afrika för 400 000-500 000 år sedan. Det var ett självklart för oss att sedan vi uppfann språket att vi för över kunskap från en person till en annan. Det är faktiskt en grundläggande mänsklig egenskap som skiljer oss från alla de andra djur. Inte riktigt, man har kommit på att vissa djur kan kommunicera saker och ting så, men det utvecklade språket vi har är ju det som mest skiljer oss från andra organismer. Och det har vi använt för att kommunicera, för över kunskap mellan generationer och mellan oss. Så. Så hur man kan komma till den här slutsatsen? Ja, medvetet missförstår jag och provocerar. Ja, men det är, jag skulle vilja säga både ja och nej till det. Därför att grunden för det här är ju den konstruktivistiska ansatsen att man alltid bygger sin egen kunskap. Okej? Det är ju faktiskt fysiologiskt sant till och med. Det vill säga, det är ju väldigt spännande hur våra hjärnor fungerar, men om jag säger att min bil är blå, någonstans inne i era synapser nu så har ju några kemiska liksom, synapser nu, alltså kemikalier, förändrats i din hjärna som gör att du behåller den där bilden in i ditt huvud av en blå bil och kopplar ihop den med mig. Alltså, du konstruerar din så. Men det är ju faktiskt inte samma sak som att jag inte kan föra över kunskapen om det. Alltså att man har en inlärningsteori om hur man bygger kunskap. Det är inte säkert att den är jättebra som undervisningsteori. För det här är så som det uttrycktes här, och jag har fått smäll på fingrarna när jag jobbat på Skolverket, både av andra personer på Skolverket och pedagoger ute i landet. När jag hade skrivit någon text och det stod att en lärare kan lära ut någonting, så fick jag smäll på fingrarna. En lärare kan inte lära ut någonting. För det blev en dogm av det här. Vilket gjorde och ledde till att man tonade ner den undervisande rollen för att man skulle stödja och handleda, och ansvaret för kunskapsutvecklingen skulle läggas på eleven själv. Och det är en intressant teori. Och så. Eller hur? Karl var med i NIA. Ett program som jag aldrig såg av moraliska, etiska skäl. Men han blev ganska illa utsatt. Han var matematiklärare som blev liksom den som var dålig matematiklärare. Och så fick Stavros Luka glida in och lysa och glänsa. Och så. Men han menar att det fanns en förklaring till varför han undervisade som han gjorde. Och det var hans lärarutbildning. Vi fick lära oss att läraren skulle ta 5-6 steg tillbaka i klassrummet och eleven skulle ges mycket eget ansvar och så vidare. Det intressanta är att han trodde inte riktigt själv på det här. Och sen gör han en analys, och den analysen är den som är intressant. Därför att den stämmer väldigt väl med väldigt mycket forskning. Och det är nämligen den här. Det här gick bra för de elever som har egen drivkraft. Det vill säga de som har föräldrar med utbildningsbakgrund, de som har lite tryck på sig hemifrån eller som kan språket och koderna redan innan, de fixar det här. Men inte de andra. Och så berättade han att han i smyg hade genomgångar för sina elever. Därför att rektorn var ute och såg till att de inte skulle ha det. Och det här gjorde Skolverket också i början. Alltså när det här slog igenom så åkte man alltså ut och talade om för duktiga ämneslärare som nådde höga resultat med sina elever att de gjorde fel. Därför att de undervisade på fel sätt. Därför att de
ledde lektionerna för mycket. Det hade varit bättre om ungdomarna satt ute i korridorerna och inte lärde sig någonting. Det var ju typ summa summarum då. Men allt det här är gjort av pedagoger som hade en väldigt god tanke, väldigt fin och så tanke, alltså Vygotsky influerad pedagogik och så, som har mycket gott att säga. Men det är lite intressant är att om man då tittar på vad som fungerar, nu ska jag försöka dra jättesnabbt, vad som verkligen fungerar, om man då tittar på, alltså på evidens. Och jag ska visa er något exempel från John Hattys forskning. Och John Hattie är bara då som en symbol, en person utplockad utifrån de människor som sysslar med att sammanställa resultat av många stor mängd forskning. Och då hamnar man alltså i någon sorts evidens och tillförlitlighet som man använder inom medicin och socialkunskap och sånt där. Så har man ju då, alltså, här är de mest tillförlitliga studierna och här nere är det minst tillförlitliga. Och jag skulle hävda att svensk skolpolitik det har byggt på den här typen. Alltså experters åsikter, enskilda fallstudier, icke-randomiserade studier. I någon mån har man nått fram hit. Av 300 doktorsavhandlingar i pedagogik fanns det bara 3 som innehöll överhuvudtaget studier av effekter. Så att det är väldigt sällan man överhuvudtaget har varit inne på den här skalan. John Hattie kommer alltså in här uppe med metaanalyser där man sammanfogar resultat av en väldig massa studier. Och den ser ut så där visible learning. Det intressanta med den är att den är en spark rätt in i den svenska pedagogiska debatten. För här har han då sammanställt, och det här visste han inte om. Han visste ju inte om vilket genomslag konstruktivismen hade haft i Sverige. Så när han kom till Sverige första gången tror jag inte han var medveten om kraften i den här bilden. Det har han nog blivit medveten om. För här har han sammanställt dem som bygger på konstruktivistisk ansats. Vi har alltså individualisering, vi har inquiry-based, vi har problem-based learning och så vidare. Och så säger det effektstorlekar av dem. Och summan av det blir här nere, då ska man veta att genomsnittet i alla hans analyser är rakt upp. Det här är en zonen där han tycker att man borde ligga. Ska ha högre effekter. Det här är utvecklingseffekt. Det är den effekt som man får på barn om man inte har skola eller undervisning alls. Och sen har vi ett negativt fält då. Och sen har han jämfört då med metoder där läraren är en aktiv ledare i klassrummet, leder. Det innebär inte att läraren är den som pratar och barnen är papegojor. Men att läraren har varit en aktiv ledare i klassrummet på olika sätt. Jobbat med återkoppling, feedback eller något sånt där. Och då får vi det resultatet istället. Det här sammanfattar ju då Knut Sundell på Socialstyrelsen som att svenska pedagogiska rekommendationer har oftast varit mer till skada än till nytta. Så. Det är spännande. Här ligger ju redan, där är redan 2009. Där har vi den då. Redan 2009 så konstaterar ju Skolverket att individualisering, nivågruppering och en del andra sådana här troligtvis är en av orsakerna till nedgångarna i kunskaperna. Så det här har vi känt till, men John Hattys forskning bara bekräftar den bild som vi hade från svensk forskning. Hoppet sen, och hinner jag inte med så mycket, men kollegial utveckling av undervisning. Det här är McKinsey-institutet. När de analyserar skolsystem som har förbättrats under lång tid och så ska de ge en rekommendation till Sverige. Den här bilden hade de med sig till Sverige för att tala om för Sverige. Det här tycker vi att ni skulle göra om ni vill ha ett bättre skolsystem. Ni måste höja läraryrkets status. Ni måste ställa höga krav, se till att vi får bra studenter in. Ni måste ha bra lön, bra arbetsmiljö, måste ge karriärvägar och så måste ni se till att lärarna får möjlighet att jobba tillsammans med att utveckla sin undervisning. För det kännetecknar de här systemen. Ja. Jag kan bara säga som en kommentar till de här bilderna överhuvudtaget då, att jag tycker det är spännande med de här evidensforskningen från sådana. Det är gigantiskt material de har sammanställt, John Hattie. Just för att de ger ett diskussionsunderlag där man också kan jämföra, diskutera vad man har gjort i svensk skola eller vad man gör på skolor. Och ha någon som helst, vad ska man säga, fast mark under fötterna när man gör det. Och det blir väldigt spännande diskussioner kring det, faktiskt. Den här bilden är min flört med publiken i alla sådana sammanhang. Därför att när John Hattie och de här sammanställer effektstudier där man alltså mäter om folk har lärt sig räkna mer eller mindre, om de har lärt sig mera engelska verb eller mera historiefakta eller fått en ökad förståelse i demokratiska processer eller vad det nu är, så kommer man alltid fram till att det finns en, man kommer alltid fram till att de här affektiva dimensionerna, känslodimensionerna är alltid viktiga, klimatet i klassrummet,
engagemanget. Så John Hattie drar slutsatsen utifrån 200 miljoner elevers, alltså material, utifrån tusentals vetenskapliga undersökningar, så drar han slutsatsen att lärare måste vara passionerade. Är inte det häftigt? Och då brukar jag med den här, för jag tycker, jag kan inte låta bli. Vad heter den här svarta delen på ett öga på svenska? Pupill är ut för sig, men det är ett låneord från latin. Va? Så vi borde väl kanske ha ett svenskt namn för det. Och pupill är ju samma som pupil. Ja? Hur kan det komma sig att pupil heter liksom ögon? Och då finns det en gammal så här sångstrof. Du är min ögonsten, ja. Alltså det heter faktiskt pupill på svenska. Det är ögonstenen. Så. Pupill, pupill, ögonsten. Alltså ett engagemang och så. Därför kan man ju aldrig driva, vi kan aldrig driva skolutveckling utan att vi lyfter upp moraliska dimensioner, alltså etiska dimensioner eller så. Vi kan inte få ett bra klassrum om man inte har en bra miljö och så vidare etc. Det funkar inte. Ett engagemang och ett intresse. Och det är lätt att bevisa. Den där hoppar vi över. Och den där ska vi hoppa över. Och henne hoppar vi över. Det är jätteroligt. Det är jättebra. Vi hoppar över det där. Vi hoppar över Nossebro. Vi hoppar över den där. Det där är mina förslag. Då får ni titta i boken. Men jag tycker kanske framförallt att vi skulle behöva ha någon skolkommission där vi kastar ut de ekonomiska intressena och sätter oss ner och funderar över vilket samhälle vill vi ha och vilken skola måste vi ha för att ge barn det som vi behöver. Då. Och det är sista bilden. Den bästa skylt jag sett på en maskin. Precis. Jag har gett min bild av, eller korta blickar ifrån min bild av verkligheten. Ja, eller hur? Så måste ni göra någonting med den. Nej. Jo då. Och vissa av dem är inte jättebra så. Men att ett större statligt på något sätt tycker jag är definitivt är viktigt. Avskaffa de här vinstintressena är för mig det incitamenten som finns i det. Vinsterna i sig är egentligen inget problem utan det är vad det skapar i systemet som är problemet. Ni förstår vad jag menar. Sen kan jag tycka det är stötande när jag träffade en kille just nu som har slutat ett jobb som skolledare på en skola därför att han inte stod ut med att de plockade 30% av skolpengen. Till i koncernbidrag. Jag tycker inte det är rimligt. Om man då inte dessutom har fått särskilt bra resultat på de här skolorna. Det är inte okej. Okay. Vi kan ta den sen. Ja, det har jag definitivt gjort. Alla har varit, vi kan bara säga, alla har varit nere i syltburken. Det är mycket rörigare och mer komplicerat och mycket, man får oväntade svar för de flesta människor när man börjar titta på vem har bestämt vad i det här. Alltså flumskolan är ju borgerlig, är ju borgerliga beslut till exempel. Alltså det som Björklund kallar för flumskolan, det är borgerliga beslut och det är sociala, alltså, jag förstår, alla har varit där. Så. Men nu så har jag pratat allt. Jag är en applåd först för Per. Tack så mycket.